Först tacka arrangörerna för det här seminariet, Kurdiska riksförbundet, Kurdiska biblioteket och Fejlikurdernas demokratiska förbund. Speciellt tack till syster Charmin som har verkligen varit drivkraften bakom det här seminariet. Och till Kak Nozat för gott samarbete. Jag tackar er mycket för att ni kom trots regnet och dåliga väder. Jag heter Majid Jafar. Jag är Fejlikurd från Bagdad. Studerat i Bagdad, Stockholm, Helsinki och London. Min doktors avhandling var om Kurdistan, Turkiet. Det heter Under Development, A Case Study of the Kurdish Area in Turkey. Och det var boken var skriven på engelska och publicerades och skickades till alla universitet från Helsingfors universitetet. 79 blev det översatt till turkiska utan att jag visste om det. Det var Kakrashu som gav mig en kopia som är kort från Turkiet och går i Uppsala. Sen blev det översatt till arabiska i Beirut och efter det igen i Suleimania. Så vi fejlikurder är inte instängda eller tänker bara på oss själva. Vi tänker på allihopa. Jag har bott i Sverige sedan 1980 och sysslat med den kurdiska frågan och efter 2000 med den fejlikurdiska frågan. Vem är fejlikurder? Vilka är de? Fejlikurder är en del av det kurdiska folket och en del av den kurdiska nationen. De bor i ett område som är kompakt, om jag får säga. Men det skärs av internationella gränser mellan Iran och Irak. Det finns inga naturliga gränser, floder eller något annat. I Irak bor de i Diyala, i Jalawla, Khanaqin, Mandali. Kanske jag vet inte om några namnen betyder någonting till er som inte kan Iraks geografi. Du hade en karta. Du hade en karta. Ja, jag har en liten karta men jag tror inte det ljuger tyvärr. Sen bor de i Wasat, i södra Irak, i Badra, Jassan, Kut, Namania, Azizia och så vidare. I Misan. Och sen en stor mängd fejlikurder har bott, fortfarande bor i Bagdad. De var nästan 1 miljon tidigare. Nu är det runt 250 000. I Iran bor de i Eilam, på andra sidan gränsen, men det är samma område. I Kirmashan, eller Kirmanshah på persiska. I Luristan, i Khuzestan och en stor fejlikurd befolkning i Teheran. Och de blev fler och fler i Teheran sedan 1969. Efter första deporteringen. Men speciellt efter 1980, efter den andra stora deporteringen. Sen bor de också i andra delar av Iran, söderut. I Abadan, Darshahr, Shahri Kurd och så vidare. De är kurder och de pratar kurdiska. Kurdistan och fejlikurdisk område blev delat i två delar. Först av det ottomanska riket och safavitiska riket. Det betyder Turkiet och Iran. Sen kom britterna och fransmännen delade Kurdistan igen till 4 delar istället för 2. Det var ungefär lite om fejlikurds område och hemland. Kurdfejli historia är en gammal historia. Man pratar om Elams civilisationen som var i provinsen Elam som jag har just nämnt. Och den här civilisationen började år 3000 före Kristus och varade till 300
före Kristus, i nästan 3000 år. Och man säger att det är bara egyptiska civilisationen som konkurrerar med den här civilisationen. Det fanns naturligtvis andra civilisationer öster om Iran, men de var inte kurder eller nära kurder. Sen finns det ingen systematiska studier om fejlkurd historia, så vi vet inte mycket. Och det, man kan säga, det är en del av samma problem som alla kurder har med sin historia, eftersom de förtryckta makterna har inte låtit kurderna att studera sin egen historia eller forska i den. Men det finns bitar som visar att kurder tillhör de här områden. Och det som Baath-regimen använder mot fejlig kurder för att visa dem på grund av att de inte är irakier stämmer inte alls. Det är bara påhitt. Till exempel den abbasitiska kalifen Abu Ja'far al-Mansur byggde Bagdad år 715 till 750. Och där står det att han fick hjälp av kurdiska arbetare för att bygga Bagdad från närliggande områden. Det betyder Mendili, Khanaqin, Wasat, de här som jag nämnde. Och sen prins Sharif Khan Bedlisi från Bedlis i sitt verk Sharafnama, som publicerades för 450 år sedan, skriver att många kurder, lur-kurder, bor i Bagdad. Och Feili är en gren av lur. Den välkända kurdiska historiker Jurjis Fathallah har skrivit att Feili kurder härskade över Vilayet Bagdad från 1523 till 1529. Och Vilayet Bagdad var från Kirkuk till Basra. Deras ledare hette Ahmad Dulfiqar, Ahmad Sultan Musali, och deras säte eller huvudstad var Bagdad. Men sen han blev eller ottomanerna och Irania blev av med honom genom en överenskommelse. Så de var stridiga bland sig själva eller mellan sig själva. När det kom till kurderna, då kunde de komma överens för att bli av med honom. Och sen en författare som heter Al-Azami från Bagdad, Al-Azami, skrev om Bagdad 1895 och berättar om Taqiyat al-Akrad. Taqiyat betyder en moské, men med någon slags hotell, så folk som reste kunde stanna kvar där över natten. Och det var en av tre eller fyra teckor i Bagdad. Så kurderna hör till Bagdad. Man kan säga att Bagdad faktiskt var fejlig kurdisk innan de andra folkgrupper kom så småningom och tog kontroll av Bagdad. Vad pratar fejlig kurderna? Fejlig kurder pratar kurdiska. Fejlig kurdiska är en del av Luri. Kurdiska språket har tre huvuddialekter. Kermanji, som talas i Turkiet, eller norra Kurdistan, och i västra Kurdistan i Syrien. Surani, jag kallar det mellersta Kurdistan, både i Iran och i Irak. Och sen är det Luri i södra Kurdistan. Och Fejli är en del av Luri. Det finns variationer i de här dialekterna. Variationer i grammatiken, variationer i ordförrådet, i uttryck och i
bokstavsljud också. Till exempel U, ljudet U, finns i Feili, men inte i Surani. Därför säger vi Mu. På Surani säger de Mu. Sen ord. De säger Hua, betyder Gud. Men för oss Hua är salt. Ja, det finns sådana. Och sen finns det i andra sammanhang. Jag har just pratat med en kompis här och sa någonting som betyder, på Surani betyder exakt motsatsen vad det betyder på Ifeili. Mandu man kert. Så du vet vad jag menar. Det betyder två olika saker i de två olika dialekterna. Och det, med det vill jag komma till att vi behöver ett nationellt rikskurdiska som alla kan förstå och prata. Så då kunde vi sitta här och prata samma språk istället för att prata på svenska till exempel. Det här problemet är inte bara mellan Feili och Surani och Kurmanji, även mellan Surani och Kurmanji. Och därför har man haft en konferens eller kongress i Erbil nyligen för akademiker och lingvister. Där säger man att folk från Erbil, Slemania och Kirkuk talar Surani, medan folk från Badinan talar Badinan, från Dohok menar jag. Och det här, de säger att det är svårt för dem att förstå varandra. Och det finns skillnader eller, i uttryck, i grammatik och så vidare. Vi, som sagt, pratar kurdiska. Vi är etnisk kurdiska och vårt namn, eller kurd står i vårt namn. Ingen säger jag är Feili. Man säger jag är kurd Feili. Medan man kan säga jag är Surani, jag är Kurmanji, jag är Yazidi, jag är Shabak. Utan Feili. Men Feili, nej. Och även våra områden i Bagdad heter inte Feili. Agdil Krad. Kurdiska kvarteren. Jag säger det här eftersom det finns några problem med den här frågan nu, som är aktuellt. I Irak kallas vi Feili, men i Iran kallas vi Kalhuri ibland, som är samma sak som Feili. Feili kurder shia muslimer, de är muslimer, men tidigare var de zoroaster och sen har man nyligen upptäckt många lämningar av nastoriska, jag vet inte vad det är exakt på svenska, kyrkor, många nastori. En del av kristna grejer. De är kristna, ja. I irakiska kyrkor. Speciellt i Iran. Och bland oss också finns extrema shia-muslimer som kallas Alilahia. Som tror att Imam Ali är Gud som person på jorden. Feili kurd kultur är mest muntlig. Vi kommer ihåg våra mammor, vad de berättade om sagor och historier när de vill att vi ska sova. Men tyvärr har vi inte skriftlig kultur än. Och det är på grund av de centrala regeringarnas policy gentemot kurderna i allmänhet. Speciellt mot feili kurder, både i Irak och Iran. Inga kurdiska skolor på feili kurdiska. Det betyder att det finns ingen som kan skriva, även om man vill. Det finns några skolor i Bagdad, men det är på Surani. Och det är mest för kurder som har flyttat från Slemania, Erbil, Kirkuk, kanske Dohuk, till Bagdad för att söka jobb. Och efter 91 för att fly från den kurdiska
de kurdiska myndigheterna eftersom de samarbetade med Saddam mot kurder, så de hade ingen plats efter det, efter upproret, så de flyttade till Bagdad, och de här skolorna är mest för dem på Sorani. Men vi som är i Sverige, Feilikurder, och speciellt Feilikurd demokratiska förbund, har försökt att skapa några grunder för en skrift på feilikurdiska och publicerat en bok som heter Förslag till skrift på feilikurdiska, Muqtarah al-kitaba bil-lahja al-feiliya. Och det finns om man vill köpa eller så, lära sig skriva. Feilikurd har egna traditioner och normer och sed. Det skiljer sig inte mycket från kurdiska, men det är mer påverkat av Irak, arabiska normer, sed och traditioner, och Iran av det persiska. Vi firar Nowruz till exempel på samma sätt. Vi har speciell mat, ljus, strinljus hela natten, bakelser, kletcha och så vidare. Men vi har en sak som försvinner så småningom, eller har försvunnit. Man brukade baka bröd hemma, tanur. Och man gjorde bara på Nowruz afton, dagen innan, papper, små som pita bröd, i samma antal som familjens medlemmar. Om det är pappa, mamma och säg fyra barn, sex stycken. I en av de här papper stoppade man en guldring eller ädelsten eller någonting. Och på kvällen delade man ut brödet till alla medlemmar. Och den som fick papper med den här ädelsten eller gulden fick en kram och puss av pappa. Och betraktades som den som ska ta eller hämta lyckan till familjen under det kommande året. Man besökte släktingar och vänner och önskade alla välkomna. Feilikurder i Bagdad brukade åka till andra städer, till öppen landskap, till Salman Park, heter Madain, tog med sig mat, samavar och så vidare. Barnen lekte och de stora spelade eller pratade hela tiden. Men under Saddams regim firade man Nowruz i hemlighet om man kunde, eftersom det var väldigt farligt och riskabelt. Man kunde hamna i fängelse på grund av detta. Man blev rädd att prata kurdiska även i sitt eget hem, eftersom myndigheterna, skolorna, använde barnen som angivare. Vad har ni pratat hemma igår? Vilka tv-station tittade ni på? Så på det sättet var man väldigt rädd att fira Nowruz eller prata kurdiska. Nu kommer vi till hur många feilikurder som finns. Det finns ingen statistik. Ingen vill räkna feilikurderna, varken i Iran eller Irak. Det ligger politiska skäl bakom det. Men i Irak uppskattar feilikurderna till minst 2 miljoner. I Bagdad, nu i Bagdad, ungefär 250 000. Plus feilikurder i Diyala, Khanaqin, Jalawla, Mandir och så vidare. Och i Wasat och Misan, Kud, Badra, Jassan och så vidare. En gång den irakiska nuvarande statsminister har sagt till feilikurder, kurderna, menar han, kurderna i regionen, har ingen information om hur många feilikurder finns i Bagdad. Men jag och min regering vet. Så jag vet inte vad han menar. Kanske han menar att feilikurderna är mer än, eller fler än vad man tror, eller vad man säger. Och
antalet fredliga kurder i Bagdad speciellt är en politisk fråga. Innan valen, eller om det finns tvist mellan regionen och regeringen, då är fredliga kurderna i Bagdad 1 miljon, om inte fler. Men efter valen, och när man inte fick så många röster i Bagdad, då är antalet fredliga kurder i Bagdad kanske 30, max 40 000. Det är från samma människor. Men de som bor i Bagdad och fredliga kurder och försökt undersöka allt det här, säger det är runt, eller minst 250 000. Som sagt, det är bara uppskattningar, ingen vet exakt. I Iran vet man inte heller hur många fredliga kurder det finns. Till exempel Ilam-provinsen har 700 000 befolkning nu. Och Ilam är bara fredliga kurder. Dessutom finns det kurder som sagt i andra städer. Och i Kirmashan är 900 000. Plus Tehran som har en stor fredlig kurdbefolkning. Jag vet inte om det är 50 eller 100 000. Några säger 100 000. Finns det också i Abadan, i Shahr-e Kurd och Khuzestan och så vidare. Så sammanlagt är antal fredlig kurder mellan 4 och 5 miljoner. Och vi ska komma ihåg, de är större än hela befolkningen av västra Kurdistan, av syriska Kurdistan. Men deras fråga är inte så välkänd. Inte aktuellt. Inte aktuellt, ja kanske. Men vi ska göra det aktuellt. Fejli kurderna har spelat en stor roll i den kurdiska befrielserörelsen från början, från andra världskriget och tidigare. En av dem som var med när KDP skapades var en fejlig kurd. Han heter Dr. Jaafar Mohammed Karim. Första KDP-konferens eller kongress ägde rum i Bagdad, inte i Sulaymaniyya, inte i Erbil, inte i Kirkuk, inte i Dohuk. Och det var, man säger att det var i en fejlig kurds bostad, hem. Fejlig kurderna stödde KDP och sen befrielserörelsen, revolutionen, Eylül revolution, med alla möjliga sätt. Med manskap, speciellt intellektuella, med pengar som gick direkt från Bagdad till Barzanis huvudkvarter. Och han pratade öppet om det. Och han pratade öppet om fejlig mästare, Ostawat på arabiska. Eftersom det var fejlig kurder som smugglade första radiostationen från Bagdad till Kurdistan. Och det var fejlig kurder som opererade det. Det var Dr. Zuhair Abdelmalik som bor i Rom. Och det var Habib Mohammed Karim som avled, och en till, jag kommer inte ihåg exakt namn, jag tror det är Majid någonting, som bor nu i Dohuk. Inte bara stödde rörelsen med pengar, men tog stora risker genom att smuggla in till Kurdistan te, socker och bränsle. Eftersom Bagdads regering blockerade det kurdiska området. Man fick inte skicka de här varorna till Kurdistan eller sälja produkter från Kurdistan i Bagdad. Så kurdiska chaufförer, lastbilschaufförer och bränsletankchaufförer smugglade de här sakerna till socker och bränsle, och några hamnade i fängelse. Och det var straffbart och det var riskabelt, men de gjorde det. De gav politisk stöd i form av demonstrationer, jumställen, kontakter, delade ut flygblad och annan politisk litteratur. Jag kan bara nämna några namn som är välkända
inom den kurdiska befrielserörelsen och kurdiska politiska partier i Irak. Generalsekreteraren av KDP, Kurdistan Demokratiska Parti, upp till 1975 var en fejlig kurd, Habib Mohammed Karim, som dog förra året. Ordföranden för Kurdistans kvinnoförbund var en fejlig kurdkvinna, domare Zaki Ismail Haqqi, som var den första kvinnliga domaren, inte bara i Irak, man ser även i Mellanöstern. Ordföranden i det kurdiska studentförbundet var en fejlig kurd, han heter Adil Murad. Och ordföranden för Kurdistans ungdomsförbund var också en fejlig kurd, Yadullah Karim. Den första kvinnliga, eller den första kvinnan, flickan, som avrättades i Irak för politiska skäl var en fejlig kurd från Kanakin. Leila Qasim. Hon avrättades i maj 1974 eftersom hon deltog i en politisk aktion mot Bagdad-regeringen samma år. Hon avrättades i det ökända fängelset Abu Ghraib. Därför kan man kalla den här perioden upp till 75, eller jag kallar det åtminstone, den gyllene epoken i fejl i kurdernas roll i den kurdiska befrielserörelsen. Men efter och under den legendariska kurdiska ledaren Mustafa Barzani. Och för det här betalade fejl i kurderna ett väldigt, väldigt högt pris senare. Och jag kommer till det här höga priset. Under 69-72 när Baath-regimen vill trycka på kurdiska rörelsen utvisade de minst 70 000 fejlig kurder till Iran. Men det var under Baath-regimens standard var lite humant. De fick sälja sin fast egendom, ta med sig sin rörlig egendom. Ingen var fängelsen, ingen förlorade sina handlingar och så. Men på det här sättet vill man skapa problem inom den kurdiska rörelsen, att kurdiska ledarna tar inte hand om sitt eget folk. Men de misslyckades med det. Men den största deporteringen ägde rum från och med 1980. Det började den 4 april 1980 på ett väldigt typiskt baathiskt sätt. Bagdads handelskammare bjöd in alla stora fejlikurd, handelsmän, industrialister och så vidare till ett möte i Bagdads handelskammare för att diskutera importkvoten, ökanol. Och de fick veta att de måste ta med sig sina handlingar och så vidare. När de kom till kammaren stängde polisen, hemliga polisen, alla dörrar och fönster så ingen flyr därifrån. De togs därifrån till Bagdads hemliga polisens högkvarter, blev förolämpade och togs från allting, även ringar och klockor och sånt. Och sattes i bilar och skickades över gränsen till Iran. Och några kanske med flyg till Teherans flygplats. Efter det var startskottet för kampanjen, utvisningen av fejlig kurder. De började samla eller hämta fejlig kurder från sina arbetsplatser, från skolor, från universitet, från militärförband, eftersom fejlig kurder var i armé också. Och på kvällarna, på nätterna, kom de hem till familjerna och tog alla. I vissa fall tog de en
ett barn från sitt födelsedags kalas. Hans syster bor i London och heter Zahra Ahmed. Jag kommer inte ihåg tyvärr hans namn. Han var 13 år bara. Och de tog samtidigt hans kusin som var 11 år. De sa bara 5 minuter, vi vill prata med honom, ingenting. Han kommer tillbaka till festen. Och det var den sista gången de såg honom. De här fejdekurderna samlades i någon slags läger. Biografer, på gatan, i fotbollsarenor och sånt. De screenades på engelska, förhördes och sen unga separerades från de som är äldre. Alla mellan, som sagt, 11 till 28 på en sida och de andra, kvinnor och barn och äldre på andra sidan. Och några av dem medelåldern, man visste inte vad det var. De unga skickades till fängelse. Kvinnor och barn och äldre, mentalsjuka, handikappade, gravida och så vidare skickades med lastbilar. Vi vet, de heter SIV, ryska lastbilar. Och med bussar till gränsen. Oavsett om det var vinter, var sommar, vår eller höst. Och då soldaterna och milisen sa till dem, om ni vågar vända ryggen eller titta tillbaka, då kommer vi döda. Så de var skräckslagna. Kunde inte ens titta vad som fanns bakom. Och det var nattetid eller dagstid. De fick inte ta med sig mat eller vatten. En del blev bjudna mat och dricka, men de deporterade litade inte på soldaterna. Eftersom de vet att ibland att regimen stoppade eller blandade maten med gift, rått gift, för att döda dem. Eller i vattnet, eller i mastav. Gjorde på vatten. Och det har de gjort tidigare. Antalet fejdekurder som deporterades under den här tiden, 1980-1990, var minst 600 000. Och det är bekräftat av en CD-skiva som finns på inrikesministeriet. Och huvudåklagaren i målet deportering och mord av fejdekurder bekräftade det här. Han sa att tillgänglig statistik visar att minst 600 000 fejdekurder samlades i samlingsläger och sen utvisades till Irak. Om vi räknar befolkningsökningen i Irak som är 3%, vi minskade till 2,5% sedan 1980. Antalet blir nu minst 1 200 000 fejdekurder som är utanför sina områden. Den här betraktades av vissa kurdiska ledare som första anfall, som Imam Jalal har sagt att det är första delen av anfall, men jag skulle kalla det här första delen av folkmord, eftersom anfall är en del av folkmorden. Sen kom Barzani utrotning, sen kom Halabja och så vidare. Så det är inte anfall, det är folkmord. Det här innebar utrotning av fejdekurder, mänskliga lidande, familjesplittring, ekonomiska förluster och tragedier. Jag kommer till det senare. Som sagt, bland de utvisade var gravida. Det var gamla kvinnor, gamla män, rörelsehindrade, mentalsjuka och sjuka barn. Inga mat, inga vatten, inga filter, inga kläder. Bara de kläder som de hade på sig. Många av dessa dog faktiskt på vägen på gränsen mellan Irak och Iran. Eftersom det var som sagt på olika årstider. Det var på grund av kyla och det var vinter och på grund av hetta
under sommaren. Dessutom började kriget mellan Irak och Iran i augusti 1980 och blev läget ännu sämre eftersom det blev minerad, bombardemang och skottlossning. Och ändå utvisades de under den här tiden, som sagt, från april 1980 till 1990. Många kvinnor födda barn på vägen. Många gamla och sjuka lämnades kvar eftersom de kunde inte gå längre. Och familjerna vågade inte stanna. De var rädda att soldaterna och milisen skulle skjuta dem bakifrån. Och man vet inte vad hände dem. Säkert gick de bort. De dog där. Jag vet inte om någon begravade dem eller inte. Ingen vet. Många kvinnor och flickor blev våldtagna av soldater och av milis. Tyvärr måste jag säga öppet att det fanns milis då från bland dem som vi kallar Jash i området, som deltog i det här. Många mammor, systrar och syskon önskan, sista önskan innan de gick bort var att se eller lukta doften av sina barn. Men det fick de inte. Många blev sjuka av deporteringen, både mentalt och kroppsligt. De blev nedstämda. De fick depression. Och därför, speciellt bland kvinnor och flickor. Och därför har många begått självmord eller bara försvann. Deras familj vet inte vad som hände dem. Var det min syster eller min dotter? Hon kunde inte ta det längre. Det finns rapporter, men de är inte helt bekräftade, att rika familjer från Arabemiraterna kom till Irak och köpte kurdiska unga flickor och pojkar, kanske 10-12 år. Och det finns intervju med en av dem, det är på engelska, som berättar i detalj hur de kom, hur de pratade med och hur de köptes och skickades till Al-Sharjah, en del av Arabemiraterna, och hur mycket myndigheterna fick för det här. Och sen nyligen kom rapporter om att bland kurdiska kvinnor som såldes till Egypten för att dansa på olika nattklubbar fanns en fejlig kurd flicka. Men sen blev det tyst. Jag vet inte vad som har hänt med det. Basgrymheten var inte bara det. De gav pengar till blandade familjer. Om en fejlig kurd man är gift med en, säg, arabisk eller turkmansk kvinna, fick hon pengar för att skilja sig från mannen och behålla barnen. Eller tvärtom. Och det finns många fall av det här. De mot 4000 dinar sålde sin man eller maka eller maka och behöll barnen. När regeringen eller myndigheten separerade familjerna, ungdomarna, barnungdomar och fängelsade ungdomarna, blev det uppror i Abu Ghraib fängelse. De gjorde uppror, de accepterade inte. Sen kom det helikopter och så. Några av dem blev frisläppta. En av dem sitter här. Tack Faik. Och det finns en till som är i Bagdad nu. Han är fejlig kurdrepresentant i
länsstyrelsen i Bagdad, Fuad Ali Akbar. Han är också, han var också bland dem som var fängelser. Innan 2003 alla fejlekurder hade hopp att deras barn, deras söner fanns kvar. Och myndigheterna, eller en del myndigheterna, utnyttjade det här hoppet genom att säga: ge mig $5,000 så jag ska leta efter din son. Eller ja, jag har sett din son där och där, men jag fick inte prata med honom. Men ge mig 2000 till så jag ska försöka. Men efter 2003 visade det sig att allt det här var falskt. Inget spår av dem som var fängslade. Ingen vet vad som har hänt dem. Statsminister av Irak, Nouri el-Maliki, har sagt att minst 20 000 barn, fejlikord barn och ungdomar har försvunnit. Några säger att de används i irakiska, kemiska och biologiska experiment. Andra säger att de skickades till fronten för att röja minor, för att öppna vägen till den iranska tapra armén, för att gå fram mot den iranska sidan. Andra säger att de var mänskliga skyldar för att skydda iranska soldater. Men ingen vet exakt. Vi misstänker att regeringen vet, men de vill inte säga. Det är så grymt. Och det fanns en fejlikurd som var bland de här fängslade. Och på något sätt, det fanns en amnesti under en kort tid. Han blev fri och kom till Sverige. Och när hans vänner frågade honom: vad hände här? Han vågade inte säga. Så jag kan inte säga, det är så grymt. Så deras pappor och mammor kanske hör. Och det blir så jobbigt för dem. Han dog och ville inte säga det. Han är i Grimsta, i Bromma kyrkogården. Alla fejlikurds, de deporterade fejlikurds egendom, både fast och rörlig, blev konfiskerad. De fick inte ta med sig någonting. Och de här egendomarna såldes senare och pengarna gick till Iraks finansministeriet. Alla handlingar som fejlikurderna hade blev också konfiskerade. Man fick inte ta med sig sin Iraks medborgarskap, som inte fanns längre, eftersom irakiska myndigheterna tog ifrån fejlikurderna sitt Iraks medborgarskap. Men de fick inte ta med sig födelsebevis, universitetsbetyg, skolbetyg, ingenting alls. Inte ens fotografier som visar att de har varit i Irak eller de är irakier och irakiska medborgare. Och de utvisades till Iran, och eftersom läget i Iran, speciellt under kriget, 8-årskriget, var svårt, många lämnade Iran till Europa, till Nordamerika, till Australien. Och det innebar väldigt stora problem och tragedier. Några åkte till, samlade lite pengar, arbetade, åkte till Indonesien i hopp om att med båt åka till Australien. Och det fanns hajar, både mänskliga hajar, irakier och icke-irakier, och riktiga hajar i havet. De mänskliga hajar tog mycket pengar från fejlikurderna och satte dem på gamla och odugliga båtar och skickade dem i inte havet utan oceanen. Och några av de här båtarna gick sönder, och de stackars fejlikurderna och andra irakier blev mat för hajar. Och det har hänt några gånger. De här grymma brotten mot fejlikurderna har efter 2000
och framför tribunalen i Irak betraktades som folkmord, genocide. Efter förkunnandet av domen kom det utfästelser från Kak Masoud Barzani, Kak Jalal Tarabani, från Mr. Nouri El-Maliki, statsminister, andra politiker som politiker och makthavare i nuvarande Irak om att fejlikurderna ska få upprättelse eftersom det finns dom nu. Det är juridiskt bindande. Men ingenting har vi sett i handling eller i åtgärder. Vi har hört bara vackra eller söta ord. Och den 1 augusti 2011, Iraks riksdag, eller parlament, tog ett hemligt beslut om det här är verkligen, sorry, folkmord. Men som sagt, det är bara fina beslut, söta ord, men ingen handling. Vad händer just nu? Vi har inte fått upprättelse och ingen helhetslösning. Det finns små bitar, här en bit, där en bit. Vissa beslut är bra, men man kan inte ta nytta av dem om man inte åker till Bagdad. Till exempel att få tillbaka Iraks medborgarskap, irakisk ID-kort och sånt. Som sagt, det är 1,200,000 fejlikurder som är utomlands, om inte fler. Alla kan inte åka till Bagdad när det exploderar 5-6 bilbomber varje dag. Många av dem är gamla. Många av dem arbetar. De kan inte lämna sina jobb. Många av dem har inte råd. Det är för första generationen. Den andra och tredje generationen vet man inte vad man ska göra. Jag vet inte vad mina barn är. De är svenska medborgare, men från Iraks synpunkt. Är de irakier eller inte? Inga lösningar. Vi vet ingenting om de 20 000 försvunna kurder. Var är de? Var är deras kvarlevor? Varför kan man inte ha en symbolisk grav som man kan gå och besöka, läsa fatha, prata med dem och så vidare? Det finns inte. Inte många som har fått tillbaka sina konfiskerade egendomar, fast eller rödlig. Och inte många fejlikurder som har fått tillbaka sina handlingar, om de inte åker tillbaka. Och det här har stora konsekvenser, människligt och politiskt. Om jag inte har, trots att jag är född i Irak och är irakisk medborgare från irakiska föräldrar, kan jag inte rösta i valet, som är en demokratisk rättighet, om jag inte har irakiska handlingar. Och jag kan inte få irakiska handlingar om jag inte åker till Bagdad. Så det är lite en ond cirkel. Så på det här sättet kan vi inte komma i det irakiska politiska maskineriet för att påverka. Så vi är utanför fortfarande. Vi har inga representanter i den kurdiska regionala parlamentet. Tidigare hade vi en enda fejlikurd, Alexen Fejli, men det var förra gången, inte den här gången. Vi har ingen representant i den kurdiska regionens regering. Vi hade en gång en, men det var för några år sedan. Därför känner många fejlikurder att de har tyvärr hört bara söta och feta löften från irakiska och kurdiska politiker. Men ingen handling, ingenting som man kan se, som man kan känna. Inte mycket tyvärr. Vi har från fejlikurdemokratiska från tjatat i många, många år. Vi vill ha en satellit-tv-kanal som är väldigt enkelt. Alla har det. Alla kurdiska grupper, Yazidi, Haurami, så vidare. Alla irakiska grupper. Men inte fel. Varför?
Har vi gjort något fel eller har vi inte stött er tillräckligt mycket? Det är en hemlighet som vi inte kan faktiskt lösa. Varför? Som sagt, det här gör det nästan omöjligt för oss att delta i den irakiska eller kurdiska politiska livet. Den 30 april är det allmänna val i Irak, i hela Irak. Men vi är rädda att samma sak som hände oss förra gången kommer att hända oss den här gången. Förra gången sa de i början, ja, ni kan gå och rösta med svenska pass om det står att du är född i Bagdad eller Irak. I Bagdad eller Slemani eller Basra. Och jag gick till vallokalen, tog alla mina barnfru och röstade. Och sa till alla, ni ska rösta. Och sen när man började räkna rösten, nej, de är ogiltiga. Eftersom ni inte har iranska. Och tyvärr hände det när vi hade en failure-kort som president, eller vad kallas det, ordförande i oberoende valmyndigheterna. Nu har vi ingen failure-kort. Vad kommer att hända med oss? Så det är någonting om vi verkligen vill stödja oss, speciellt från de kurdiska och irakiska partierna. Ni ska från och med nu pressa myndigheterna att de måste hitta en lösning för det. Så våra röster ska inte brinna eller brännas. Har jag tid? Ja, 10 minuter. 10 minuter, tack. Ja. Jag bara tänkte nämna några namn, Fejli Kurdi, som har spelat stor roll i den kurdiska och irakiska. 10 minuter till, sen kan vi kanske ta bensträckare sen, frågor och svar. Vi har några namn, kända kanske de som inte från Irak känner inte namnen så mycket. Vi har Baba Taher, han är välkänd poet från 1000 till 1055 på kurdiska. Vi har Dr. Kamal al-Bashir, han är lingvist på arabiska, välkänd. Abdelmajid Lutfi, han är författare. Jamil Sibbi Zahawi, poet från Kanakin. Abdelsattar Nur Ali, poet, välkänd från Sverige. Det var inom språklitteratur. Inom musik och sång har vi Nasir Shamma, som är den främsta oudspelaren i hela Mellanöstern. Han är fejlig kurd. Och han säger att jag är fejlig kurd. Och han var varit i Khanaqin och spelade där. Han säger att han är stolt att han är fejlig kurd. Tidigare under Baath-regimen vågade han inte. Sen har vi Hassan Khayouka, maqam. Salman Shukur, oud också. Rida Ali, någon slags rap-sångare. Och Salman Shukur, jag nämnde det. Ismail Khayyat. Inom idrott har vi Jalal Abdurrahman, Shakir Ali, Mahmoud Asad, fotboll. Kauthar Naima, det är en kvinna, ny kvinna, hon var flicka. Hon var löpare, 600 meter och 800 meter under 70-talet. Inom handel har vi många namn, men vi ska nämna bara några få. Vi har Abed Ali Mohammed, Jasim Nariman, Abdurrahim Feili, Nawkhas Murad, Haj Ali Jan, Haider Tawfir, Mohsen Hussein Qatan och Jamil Zayt Ali. Han är välkänd handelsman i Sverige. Politiker har vi Qaim Khair. Hon ledde ett uppror i Ilam mot båda markägare och feudalism. Feudala makterna och mot centralregimen. Doktor Jafar Mohammed Karim, som jag har nämnt, en av dem som skapade KDP. Habib Mohammed Karim, KDP. Mohammed Barzu, PUK. Aziz al-Hajj, irakiska kommunistpartiet, han var generalsekreterare och ledde faktiskt ett guerillakrig mot Baath-regimen 1968. Kamil Karam,
irakiska kommunistpartiet. Alexen Feili som jag nämnde från KDP. Adil Murad från PUK. Razak Mirza, PUK. Faraj al-Haydari från den oberoende valrörelsen och KDP. KDP. Och andra. Vi har ambassadörer som har viktiga platser faktiskt. Vi har Adil Murad som var i Bukarest. Han är inte ambassadör längre. Vi har Lokman Rahim Feili. Hans pappa var handelsman som jag nämnde. Han var ambassadör i Tokyo och nu är han ambassadör i Washington. Den viktigaste ambassaden för Irak i hela världen. Det var gäller vapen, säkerhetssamarbete och så vidare. Och sen har vi Dr. Ali Yassin Mohammed Karim i Mexiko. Han är Habib Mohammed Karims brorson. Sen har vi akademiker. Vi har Dr. Adnan Abbas, han är chef för orientaliska studier på Poznans Adam Mickiewicz Universitet i Polen. Vi har Dr. Ismail Feili som är professor på Mustansiriya Universitet i Bagdad. Vi har Khalil Shamma där också professor. Och sen har vi en professor i matematik på Oxford Universitetet, välkända Oxford Universitetet i England. Men jag kommer inte ihåg namnet tyvärr. Vi Feili kurder är den mest uppsatta folkgruppen i Irak. Både och även från bland kurderna också. Och det erkänner alla politiker som religiösa ledare. Och vi har väldigt illa behandlats i Irak. Och därför behöver vi eras stöd. Speciellt från våra bröder och systrar, de andra kurder från alla delar av Kurdistan. Vi behöver hjälp att sprida information om Feili kurder, deras lidande och deras sak bland kurder och bland svenskar och andra folkgrupper. Vi behöver hjälp med att internationalisera massmordet och folkmordet mot oss och etniska rensningen mot oss bland FN-organ och andra internationella organisationer. Eftersom vi har bara hört som sagt fina, söta ord från det nya Irak, men ingen riktig handling, ingen riktig upprättelse. Vi strävar efter att ha en egen provins. Varför en liten stat för en provins i nuvarande Irak? Trots att det är valfläsk, man tolkar sig på svenska, eller valfråga. Varför inte Feili kurderna? De har eget område. Från Khanaqin till Kut och en del av Amara. Det är en stor befolkning. Varför inte en provins där? Feili kurderna? Provins eller något annat namn. Namnet spelar inte någon roll. Vi Feili kurder förväntar oss att bli inbjudna till den planerade kurdiska nationella kongressen. Om det blir av. Vi hoppas att det blir av. Vi måste ha vår plats där också. Vi uppmanar vi Feili kurder speciellt, men andra kurder och irakier att delta i valet eftersom det är avgörande för hela Irak, men speciellt för kurder och Feili kurder, för att sätta Irak på den demokratiska vägen och inte gå tillbaka till en ny slags central makt eller diktatur. Deltagande i valet är inte bara en demokratisk rättighet utan ett ansvar och en plikt också. Så vi ska delta i valet och visa att vi måste ha vår plats i den irakiska och kurdiska politiska maskineriet.
för att göra vår röst hörd. Och tack så mycket för att ni har kommit. Tack så mycket.